Der. Jobba! Där, där, det är bra, det är bra. Jobba, jobba! Jobba, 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 jobba! Kom igen, höknen, höknen, höknen! Där, höknen, jobba! Jobba, jobba, jobba! Jobba! Jobba, jobba! Vila! Andas, andas. 5 sekunder bara, 5 sekunder. Börja! Kom igen! Nu du kör allt ut, sista, kom igen! Sista nu, allt du har, bror! Börja! Jobba, jobba, jobba! Come on, come on, come on! Jobba, jobba, jobba! Jobba, jobba! Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! 10 kvar, kom igen! Jobba, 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 jobba! Snabbare, kom igen! Jobba, jobba, jobba! Kom igen! Där är jag! Där nu, där nu! Bra, kom igen. Bra. Bra. Kom igen nu. Bra. Bra, kom igen. Bra. Bra, kom igen. Bra, kom igen, kom igen, kom igen. Där, ner, upp. Bra. Kom igen. 30 kvar, kom igen. Ordentliga slag, kom igen, jobba. Jobba, kom igen. Bra, kom igen, kom igen, kom igen. Bra. Bra, kom igen. Bra. Bra, kom igen. 10 kvar, 10 sekunder kvar, kom igen, jobba. 10 sekunder kvar, jobba. Där, jobba, kom igen. Jobba, kom igen. Där. Vila. Det är 10 sekunders vila bara, så du vet. He's killing me. I'm killing him softly. Pause. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, upp. Där, upp. Snabbt, kom igen. Tio, en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Tillbaka, kom igen. Femton, jobba. Tjugo nu, jobba. En, två, tre, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Upp. Kom igen. Upp, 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 upp. Kom igen. 1, 2, 20 stycken. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 18,
18, 19, 20. Finished! Det er bra, det er bra. Det er bra, det er bra. Kjør du? Black Biggie at Twitter. Yeah, man. Holla at me. Shit, man. Det er bra, det er bra. Yeah. Det er min nye greie, boxing, eller? Ja, man. Tyson, brorsan. Tyson. Yeah.